Om man tittar på hur barnen har det här i Gävle så finns det ju de som har det väldigt bra. Åker på semester med sina föräldrar och kan ha långa sommarlov och så. Men sen finns det ju också väldigt många som inte har den möjligheten. Det vi ville göra, det var ju att skapa någonting för de här barnen. Det har varit kul, roliga aktiviteter. Vi har fått badat, spela minigolf. Vi har spelat fotboll. Vi har varit bondgård, vi har spelat i Sörby IP, vi har spelat kugg. Vi har ju en policy där vi inte säger nej åt någon barn. Utan vi vill ju att alla som bor i vårt upptagningsområde ska få möjlighet att vara med. Det är så tryggt och snälla ledare. Jag anmälde dig. Det är jätteroligt att vara här. Hej då. Hej då. Vi vill gärna om dig. Som är hemskt.